Det är dags för mig och Dick Eriksson att titta på ännu en opinionsundersökning av Demoskop. Men den här gången handlar det inte om partierna utan om public service. Exakt. En stor majoritet av de tillfrågade i svenska folket vill se ett smalare public service. Mm. Det är väldigt intressant faktiskt. Ja, väldigt spännande. Och det är då Timbro som har beställt den här undersökningen. Precis. Och det är ju näringslivet och borgerlighetens tankesmedja. Mm. Och de konstaterar då att försvararna av public service på vänsterkanten pratar om det här breda uppdraget, att det är oerhört viktigt för att det ska finnas trovärdighet och så vidare, och att man får inte röra någonting och det här. Och då konstaterar de i smedjan då, Timbros tidning, att alarmismen har möjligen varit effektiv när det gäller att dämpa borgerlighetens reformvilja. Det är väldigt intressant. Mm. Vad tror du att de försöker komma fram till här? Ja, de vill påpeka det här att det här stora 9 miljarder om året av skattepengar som går till de här bolagen då, tv och radio och utbildningsradio eller utbildningsprogrammen är ju en väldigt stor summa som verkligen kan ifrågasättas. Och inte minst utifrån ett borgerligt perspektiv där man vill ha lägre skatter så kan man ju undra varför man ska pumpa ut så mycket pengar i just det här området. Mm. Och borgerligheten har ju inte vågat kritisera public service-avtalen utan skrivit på eftersom det säger att om man inte gör det så är det ett hot mot demokratin och allt möjligt sånt där. Men det går inte väljarna på. Demoskop konstaterade att väljarna då, både till höger, till vänster och i alla åldersgrupper, bland dessa finns en mycket stor majoritet som vill ha ett betydligt smalare public service. Är du förvånad över den här slutsatsen att det är alla väljargrupper, både till vänster och höger, som vill ha smalare? Ja, lite grann. Alltså för annars brukar det ju framstå som att de som röstar på vänsterpartier har större förtroende för public service än andra. Men här visar det alltså att det är alla väljargrupper tycker att det är för brett, för stort uppdrag helt enkelt. Men kärnan i public service då, alltså granskande journalistik, dokumentär och nyhetssändningar, det har ett mycket brett stöd. Mm. Vad är det de inte gillar då? Ja, det allt annat egentligen som public service ägnar sig åt har inte ens stöd av en majoritet. Men det här är intressant, för vi pratade tidigare, vi pratade nu om till exempel Morgongänget, det här Drag Race Sverige och så som sänds av public service, och de försvarar ju väldigt mycket att de ska göra de här programmen. Tror du att de kommer fortsätta med det nu när det är så här, okej, men en majoritet vill inte ha det här? Hur länge tror du att de kommer liksom fortsätta pusha för det här? Ja, de har ju ett avtal nu, public service-avtalet då, som gör att de kan ägna sig åt det här, och det är det där med armlängds avstånd, att de ska kunna göra vad de vill utan att politiken ska lägga sig i, även om det är vi skattebetalare som, och riksdag och regering som skickar pengarna. Ja. Så är det lite underligt förhållningssätt, så att säga. Mm. Men jag tycker samtidigt är det ju ändå bra att de är ju pressade på något sätt och tar ut svängarna och ska markera. Mm. Men det på ett sätt är det ju bra, för det visar ju inte minst de borgerliga politikerna att man måste nog hålla in public service-uppdraget och kolla så att det verkligen sker på ett rimligt sätt. Va? Mm. För att om man ser det här, till och med bland S-väljarna så är det bara 7% som vill ha datingprogram och dokusåpor. Ja, det är ju väldigt, väldigt låg procent. Och bland dem som kanske borde vara, eller som man har tänkt det mest på, positivt inställda till SVT och Sveriges Radio. Va. Hela undersökningen ser ut så här. Mm. Och då är det ju som sagt där då granskande journalistik, dokumentärer och nyhetssändningar. 77% tycker det är bra och vill ha ett public service som gör det. Och det ligger då bland de som röstar på olika partier mellan 68% Sverigedemokrater och 88% då för Vänsterpartiet som ställer upp på public service när det gäller den här kärnan i uppdraget. Precis. Men sen faller det väldigt snabbt. Då. Stora evenemang, fotbolls-VM och så, 34%. Alltså bara var tredje tycker att det är någonting som public service ska ägna sig åt. Familjeunderhållning då, och drama, det är också en tredje.
tredjedel, och där skiljer det sig ganska mycket, kan man säga. Sverigedemokraterna, där är det bara 25% som tycker att public service ska ha familjeunderhållning, medan de miljöpartisterna tycker 52% att det är bra. Ja, det kanske säger något. I public service, ja. Alltså, det är ju det. Vi har hela det här andra utbudet i olika medier som ju inte fanns för 20-30 år sedan. Va? Det är ju en ny värld för medierna, och det här är väljarnas syn på vad som gäller idag, så det är väldigt intressant. Och som sagt, en tredjedel, och så sjunker det, och nischade då underhållningsprogram som datingprogram och dokusåpor, 8% tycker att public service ska göra det. Ja. Så det är lågt bland alla väljargrupper när det gäller det. Va? Och de som inte vill ha något public service är då var femte väljare. Och där ligger ju här sticker SD ut med 42% som tycker att man ska ha någon public service. Nej. Och 24% moderater och kristdemokrater. Men alltså, då finns ett starkare stöd i och därmed inget avskaffande i vänstersidan. Ja. Och det visar ju trovärdighetsproblemen som finns inom public service. Att det bara, om bara ena sidan är nöjd, då är det inte bred och allsidig verksamhet man sysslar med. Men tror du att de kommer förändra public service nu med den här nya regeringen? Alltså, man har ju ofta pratat om det i vänstervridet, och vi har diskuterat det också, att så här, även om det blir en högerregering så följer liksom inte tjänstemännen och journalisterna och så vidare på det här, speciellt med politisk vinkling. Tror att man kommer se en förändring i public service? Tror man kommer kanske se mindre datingprogram till exempel? Ja, alltså det här är ju dels är det ju viktigt för debatten att det här kommer ut, att det finns inget brett stöd för ett brett public service-uppdrag, det man på vänsterhåll hävdar. Ja. Och nu sitter ju en utredning som ska titta på public service inför det nya avtalet mellan staten och public service-bolagen som ska skrivas under 2026. Så det finns en del tid att gå igenom det. Och då tycker ju jag det vore intressant om den utredningen tydligare angav vad det är. För det är ju skattepengar det handlar om, så det blir inga armlängds avstånd. Det är direkt pengar från staten till de här bolagen. Det finns ingen armlängds avstånd här. Det är direkt pengar från ena handen till den andra. Mm. Det är inget avstånd, utan det är direkt koppling. Pengar avgör väldigt mycket alltid. Mm. Va? Och när det är svenska folket som finansierar, då har svenska folket en rättighet att tala om vad man vill ha för de pengarna. Mm. Annars kan man dra in dem helt. Ja. Och då tycker jag det här är en väldigt viktig tabell som visar att det är ju journalistik, dokumentär och nyhetssändningar som man ska satsa på. Mm. Och jag tycker ju att man är dålig på många områden när det gäller till exempel dokumentärer. Ja. Alltså, det finns mycket mer på YouTube idag. Ja. Väldigt intressanta historiska dokumentärer av allt möjligt. Och då är det ju ofta intresserade i allmänheten som har tagit hjälp av lite akademiker och annat som gör väldigt bra dokumentärer, sakliga, innehållsrika, allmänbildande. Ja. Och det borde ju public service ägna sig åt, va? Istället för de här datingprogrammen och såperna och allt möjligt annat som är väldigt pladdrigt. Och det har liksom, varför ska skattebetalarna stå för sånt? När det kan ju också ske på YouTube och alla möjliga kommersiella kanaler. Ja, vi får väl se om public service tar och skärper till sig lite efter det här och kanske fokuserar mer på nyheter som folk faktiskt vill se och hur det blir med det nya avtalet. För att de får ju väldigt mycket pengar, och det är ju vi som betalar. Alla ni som tittar och era skattepengar som går till det här. Precis. Men det är väl den sammanfattning vi har av den här demoskop som Timbro har beställt. Majoriteten tycker att public service borde smalnas av. Och den absoluta majoriteten tycker att de ska sluta med dokusåpor och datingprogram och hålla sig till nyhetssändningarna, så vi får se om de lyssnar. Ni där hemma får kommentera vad ni tycker. Tycker ni vi ska slopa public service helt, eller ska man bara göra det lite lagom igen? Stort tack till Kirksson för sammanfattningen, och stort tack för att ni har tittat på Riks.